Hej allihopa och välkommen tillbaka i tiden. Ni har troligtvis precis sett mig lösa Rubiks kub under vattnet. Och det här är kvällen innan. Och från och med nu kommer ni alltså få se lite behind the scenes. Så först tänkte jag berätta vad min idé är för den här videon. Och så får vi se om jag faktiskt lyckades genomföra den. Det vet ni, men det vet inte jag. Okej. Så min tanke är att jag ska sitta under vattnet och så ska det komma ner en Rubiks kub till mig och så ska jag lösa den. Just nu ser jag två problem som jag behöver lösa. Nummer ett är att jag har tänkt filma ungefär 10 meter ner under vattnet, det är i alla fall planen nu. Och grejen är det att när du kommer ner under vattnet, ju längre ner det går, desto sämre ser man färger. Det blir lite som att man blir färgblind. Och jag tänker slänga upp ett klipp här så ni faktiskt kan se vad jag menar. Och ja, så det här är ett problem man får när man dyker på djupare vatten. Sen har vi ett till problem i svenska vatten som är att vi har alger som gör att vattnet ser grönt ut. Och då kan det vara ännu svårare att se färger. Så jag har i alla fall tänkt ha 2 olika kuber som har lite olika färger. Så funkar det inte med den ena så provar jag med den andra. Så troligtvis kommer jag att få filma videon 2 gånger med 2 olika kuber. Och så får ni se det bästa alternativet. Om det här ens går, hela videon kanske blir en flopp. Det får vi se. Men det var det ena problemet. Så det är därför jag har 2 olika kuber. Min andra utmaning är att kuber faktiskt är ihåliga. Och för dig som kan lite fysik och känner till Archimedes princip, så betyder det här då att kuben flyter. Så hela min idé att en kub ska sjunka ner till mig på botten så att jag kan lösa den funkar inte riktigt när kuben flyter. Så vi måste få de här kuberna att sjunka på något sätt. Varför håller jag inte bara i kuben direkt under vattnet? Jo, det funkar inte riktigt med min sketchidé som jag har. Så, hur ska jag få kuben att sjunka? Jag har kulor till min soft airgun. Så de här bör vara ganska lätt att få in i kuben. Jag hoppas bara att de här faktiskt sjunker. Så vi börjar med att prova det. De sjunker. Okej, så jag öppnade den här kuben och kolla vilken underlig design den här har. Den har som ett lock på ena sidan där man kan öppna den. Sådär. Det är faktiskt väldigt ovanligt. Jag ska visa på den andra kuben sen hur det vanligtvis brukar se ut. Okej, då fyller vi den här med lite kulor. Och så trycker vi igen den. Och vi kan prova med den här biten faktiskt och se om den funkar. Okej, vi har ett problem. Nu önskar jag att jag hade kulor av bly, men det har jag tyvärr inte. Så jag måste faktiskt pausa den här videon och fundera lite och se vad jag kan komma på. Okej, så mina tankar gick så här. Jag kan ju bara fylla den med vatten, då kommer den sjunka. Men på vägen ut till dykplatsen så kommer den ju tömmas på vatten. Så i så fall kan vi ju göra ett hål i varje bit, för då kommer den att fyllas med vatten på plats när jag tar ner den i vattnet. Visst, det funkar, men då måste jag ju ta och borra hål i varenda bit och det kommer ta ganska lång tid och det börjar bli sent. Men sen kommer jag ju på, men den är ju öppen. Om jag bara plockar bort det här locket så bör den sjunka. Frågan är nu bara om det här locket behövs. Min tanke är att man har satt det locket där så att bitar inte ska kunna fastna mot varann så här. Men jag tror det här bör fungera ganska bra ändå. Så jag tar och provar. Okej, så det gjorde faktiskt väldigt stor skillnad på kuben. Om man bara lyssnar. Och när man löser så är det verkligen så här. Den känns alldeles skramlig och den låser sig tyvärr. Men den går att vrida på. Det funkar. Så jag tror att jag kommer försöka med det här. Nu blir det verkligen en utmaning. För när jag dyker så kommer jag ha på mig tjocka handskar. Så det blir intressant. Men vi provar och ser om den faktiskt sjunker nu. Det kanske tar ett tag för den här att fyllas med vatten. Så det här är real time då. Vad händer om vi vrider lite på den? Okej, så det här kommer tyvärr inte funka. Om jag tar ner den i vattnet och så vrider jag på den, då kan man se att bubblor kommer ut. Det är inte så mycket nu. Så till slut när den blir fylld så tror jag att
den kommer att sjunka. Nu är det precis på gränsen. Men problemet här blir då att för att det här då ska funka på plats så måste jag förstås frakta den i vatten hela tiden. För så fort jag tar upp den så börjar det ju rinna ur. Så det blir alldeles för osmidigt. Okej, så nu har jag fått tag i grus. Det var inte det roligaste jag har gjort, men jag fick ju gå ut i regnet och leta efter grus. Och sen inser jag att jag har alldeles för stort grus. Det är mer som sten. Och det betyder då att jag var tvungen att rensa dem för att hitta de allra minsta stenbitarna då. Och för er som inte har sett hur en vanlig speedcube brukar plockas isär, så brukar den vara i 3 delar så här. Och sen här inne ser den ut så här. Och så trycker man ihop dem likt Lego då. Men det här ger ju knappt någon plats alls. För att kunna fylla den här måste jag ha något väldigt litet. Som jättefint grus. Jag tänker jättesmå metallmuttrar hade funkat bra. Men det blir alldeles för svårt för mig att få till nu ikväll. För jag ska ut och dyka imorgon bitti. Så jag dumpar idén att köra med den här. Och så kör vi med den andra kuben. Och jag hoppas verkligen att det kommer funka. Så nu blir projektet att för varje bit ta och hitta en sten som passar. Och sen så tar vi och lägger in den i biten. Och stänger igen det här locket. Förhoppningsvis går det. Om jag hittar korrekt bitar. Nu är den ganska tung. Och den borde sjunka. Den kommer vara alldeles full med sten sen. Okej, ibland är livet svårt. Alltså de här vägrar ju sjunka. Man skulle kunna använda Rubiks kub som livbojar. Okej, den här är proppfull med sten. Och vi stänger igen den. Okej, då var det klart. Den här är nu fylld av stenar. Det är ungefär 2 bitar i varje sten. Så det här projektet tog ett tag. Det var inte så lätt att hitta stenar i rätt storlek. Men nu upp till bevis. Snälla håll tummarna för mig. För det här behöver sjunka nu. Kom igen. Kom igen. Och den sjunker. Okej, det är nu dag 2. Idag ska vi göra dyket. Vi är på väg från Uppsala på väg ut till Tierp. Jag har med mig min bror Anton. Vissa av er känner säkert igen honom. Han jobbar med mig på Kubas. Och han är också dykare så han ska hjälpa mig och filma. Så ja, vi ses vid Trollsjön. Okej, så vi är nu på plats vid Trollsjön. Vi såg att det var faktiskt andra dykare där, så det var lite intressant. Här, om man tittar ner i vattnet, jag vet inte hur bra man ser det via kameran, men det ser ut att vara jätteklart och fint vatten. Vi ser ju, hur djupt kan det där vara, Anton? 5-6 meter. Vi ska då börja filma den här sketchen där den här kuben ska slängas i vattnet. Och sen efter det så ska vi göra ett dyk helt enkelt. Och ja, det här blir kul. Nu kör vi. Så jag tog med mig en extra kub. Den här kuben flyter faktiskt och det är jätteskönt för att om vi vill ta en tilltagning så är den inte nere i vattnet. Nu väntar vi bara på att den ska åka in mot land så vi kan ta en till tagning helt enkelt. Vi känner oss ganska nöjda så vi är redo att börja dyka. Vi vill också hoppa i för att det är ganska kallt. Det blåser, det är ungefär 10 grader i luften. Jag önskar att jag hade handskar. Och vi såg precis någon som badade här borta så vi var lite imponerad på det. Vem drar ut och badar i oktober? Vi ska ta en tilltagning och sen så ses vi borta vid dykgrejerna. Okej, så jag tänker ju att vi far efter stenkanterna här. Ja, för vi börjar ner här, så. För typ det står ju en stol
på en klippa på vattnet. Visst är det en stol? Jag tror det. Ja. Det är någonting. Men där är ju typ perfekt för mig att sitta. Ja, precis. Du vill sitta på en klippvägg och då är det bra att ha den sidan där. Ja, precis. Du måste vara duktig för att du måste få en bra viktbalans och ligga ute i vattnet. För den där klippan är väl kanske 5 meter över botten. Ja. Så du måste åka upp och hovra på 5 meters höjd. Jag försöker sätta mig och se lite casual ut. Kuben sjunker sakta, vilket är en bra grej. Tror jag i alla fall. Så jag får ju försöka typ kasta upp den. Och sen får jag upptäcka den. Och sen lösa den. Ja. Bra. Kul. Okej, en snabb genomgång om vad vi har för er som är intresserad. Här kan han släppa ut luft ur dräkten. Här fylls dräkten på med luft om man trycker på knappen. Och det funkar. Sen så har han en andning här. Och sen en till där. Man har 2 stycken. Ena är ju för nödfall då. Sen har man vikter här som man kan dra ut ifall man behöver komma upp snabbt, så kan man nöddumpa vikterna. Och ja, det var väl de huvudsakliga grejerna. Där har man luft till BCD:n som är västen. Och den här fungerar ungefär som en flytväst då. Så man fyller på den med luft för att åka uppåt. Och sen tömmer man den med luft för att åka neråt. Och ja, är du taggad för att dyka, Anton? Taggad. Let's go. Något som jag inte nämnde var att vi har en dykdator. Och på den kommer vi att kunna se vilket djup vi är på och hur kallt det är och så vidare. Okej, så vi är precis klara med dyket och det där var ett fantastiskt dyk. Det var jättebra. Vi dök i 54 minuter och maxdjupet var 15 meter. Ja. Och det var varmt och skönt i vattnet, ja, hyfsat. När man kom... 13 till 15 grader ungefär. Ja, precis. När man kom ner under 10, då blev det kallt och då kände man det i händerna och så här. Ja. Men det var ett jättebekvämt. Det är vi vana vid. Det brukar inte vara så mycket varmare än 10 på djupet. Nej, precis. Okej, då är vi på väg hem och vi är klara för dagen. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det så får ni gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång.